Det är oerhört kul att få hälsa er välkomna en sån här vacker dag. Ni kommer att spela en bana som är i toppskick. Det går skitbra för oss. Miami, here we come. Jag har aldrig varit i Miami, så att, det här ska bli väldigt trevligt. Ska bara förnya passet, sen åker vi. Vi har ett hole-in-one-pris på hål nummer 17. Priset består av en Anatech 530 SPD med en Yamaha utombordsmotor. Vi gillar ju nya möten med nya människor. Det är faktiskt extra kul, och här på det här välarrangerade arrangemanget så är det ju den målgruppen som vi gärna träffar. Den enda som presterar är Sally. Hur går det, Sally? Ja, du hör, det är bara skit alltihopa. Alla som spelar får smaka lite gott kaffe, och det är bra folk för oss att träffa, och många har egna företag, och eftersom vi representerar Nespresso Business Solutions, som är en företagslösning, så tycker vi att det är jättebra att vara här. Vi är här idag för MPC Stjärngolfen och visar upp några av våra varumärken. Vi tycker det är trevligt att ställa upp både för företaget MPC och sen för att visa att vi finns också för företagsledarna och de deltagarna som är med. Det är en otroligt välorganiserad tävling där vi har fått en fin plats här på fjärde hålet. Ja, det är sällan man kan utnämna en vinnare redan efter 7-8 hål, men idag är det faktiskt så. Jag tror vi har löjligt mycket poäng. Och enda möjlighet är att vi diskas, för det ser ut som fusk i protokollet. Alltså det är bara 4-poängare. Men är man duktig så är man. Ja, det här känns ju jättebra för vårt lag. Vi börjar med en birdie på vårt första hål, 15:e. Sen kom vi till 17:e. Där blev det ingen båt i och för sig. Men både banan och bira. Så allting är toppen. Vädret är fantastiskt. Vi har ett hål som är 100 meter och de spelar bra, våra gäster. Först och främst, underbar miljö. Kul sätt att träffa kunder, nätverka och ha det trevligt tillsammans med folk i branschen helt enkelt. Jarmo har varit ganska dålig i inledningen, så att han borde hålla upp det lite mer. Och jag som är sämst i bollen har fått hållit upp första hålen, men nu har det gått sämre för mig. Så att det är väl en bra lag. Ett bra lagspel ändå på oss, tycker jag. Så att vi vill jämna, men vi måste höja oss för om vi ska vinna här. Vad tror du om laget då? Liksom, om du skulle vara helt ärlig, vad tror du, har vi några chanser? Ja, om vi skärper till oss har vi det. Det är lite slack på lite puttar och lite så. Men vi kommer igen. Bra, bra. Nu kämpar vi. Okej, tack. Hej. Vi når ut väldigt mycket till bra kunder som har liknande intresse som våra kunder har, och det är väl bra inramning, och vi har varit med ganska länge inom det här samarbetet med MPC, och vi tycker det fungerar väldigt bra. Vart är 8 poäng? 8 poäng är ja, bra. Robert, Ulf, Willem, det är skönt att gå en bra boll. Jag har inte bidragit speciellt mycket. Vi är ju favoritbollen idag. Vi är inte bäst, det går åt skogen. Men vi har himla kul, vi har det trevligt. Och nu har vi precis fått påfyllning här. Ja, av ballbreaker. Kan man få det bättre? Nej, jag tror inte det. Hej på er. Nu är det inte tänkt att vi ska utöka med några fler orter i Sverige, utan det ska stärkas i varje ort, och sen så har vi den internationella finalen då som går i Miami, som också då kommer att höjas upp. Going to Miami. Stort grattis, fantastiskt bra spelat. Grattis igen till lag Företagsprofilen. Ja, alltså hur det känns. För jävligt!